Hot 5 med Thomas Winterler som spelar. Så pratat med oss och vi har hämtat upp honom från Schweiz. Han bor en bit utanför Genève. En fantastisk instrumentalist tycker vi. Och det är speciellt för att spela den här klassiska jazzen som vi gärna gör då. Louis Armstrong City Biché från 20-talet. Det här var en rekapitulation utav en berömd inspelning med Clarence Williams orkester i New York 1924. Det heter Texas Moaner och man säger att det skulle kunna vara en sån här musik man spelade i New Orleans på slutet av 10-talet på danshaken här. Sån här långsamt så kallad slow drag dance. Vi ska fortsätta med Louis Armstrong och hans Hot 5 och det innebär vi ger man mindre plötsligt, men det ska ju vara så faktiskt. Han ska strax få chansen att komma tillbaka. Vi har återkommit till det. Här kommer Keith Ory's Muskrat Ramblin'.